Ja, ska vi börja igen? Jag ska berätta lite grann om hur det här ingreppet går till. Det var ju så att när man började med CI så fanns det en ganska stor opinion mot detta. Och speciellt när det handlade om operationer på barn. Och man sa att det här var ett jättefarligt hjärningrepp som man fick ansiktsförlamning av. Och man fick dålig hörsel ändå efteråt trots de här sakerna. Så är det inte riktigt. Nu har vi gjort på vår enhet 800 operationer ungefär sedan vi startade. Och vi har inte haft några allvarliga komplikationer på något sätt. Dock har ju rutinerna ändrats något. Först så rakade man av nästan halva huvudet för att man ville ha god sjukhushygien. Nu så kan vi göra det här. Om man speciellt har lite långt hår så behöver ärret och snittet inte synas överhuvudtaget. Vilket många uppskattar. Och vi är väldigt noga med operationshygienen. Man sitter allting i plastinklätt i sterila omslag på det här sättet med operationsmikroskopet och hela patienten. Och som sagt, vi har haft knappast några, vågar nästan säga inga svåra sårinfektioner efter de här ingreppen överhuvudtaget. Och en sak som underlättar operationen är att i allmänhet handlar det om att operera i friska öron. Till skillnad mot annan typ av sanerande öronkirurgi där man har haft åratal med infektioner och svullna lättblödande slemmen och så vidare. Då är det här mycket lättare och även mindre risker för de känsliga strukturer som ändå finns i örat. Som jag ska visa alldeles strax. Det här är en bild som man börjar med att rita. Det här är alltså ett högeröra som vi ser från sidan. Och jag lyfter örat lite grann och har markerat på huden platsen för den här själva hörapparaten eller processorn, hur den ska sitta. Och platsen för själva mottagaren, hur den ska sitta. Och de får helst inte krocka med varandra. Och sen det sträckade här är hur jag tänkt öppna huden. Man öppnar alltså bakom huden. Och under det så har man ben som man frilägger och man försöker åstadkomma en ficka bakåt under huden så man kan stoppa upp själva den här mottagardelen. Och sen gör man en försänkning i benet för att den ska ligga stadigare och man kan också ibland göra hål i benet så man kan knyta fast den. Sen så om man känner bakom örat så har man ett hårt ben här och innanför där så finns det ett hålrum som är fyllt med luft som kallas för vårtutskottet. Och det öppnar man. Det är lite märkligt att vi skapar så att man kan komma åt hela vägen in till innerörat via en rak siktlinje. Om man så att säga gör på rätt sätt. Och man passerar känsliga strukturer på vägen. Vi jobbar i mikroskop så att vi ser vad vi gör. Det här vårtutskottet är ungefär som en tvättsvamp. Det är luftförande hålrum som åtskilda av tunna benvägar som man har fräst ur här. Och sen så på djupet så kommer man ner till de detaljerna som man ska vara rädd om. Och som den här operationen är att göra den här förbindelsen mellan det här vårtutskottet och in till utrymmet, alltså mellanörat, utrymmet innanför trumhinnan. Så vi rör aldrig hörselgång och trumhinna egentligen, vilket är en fördel. Och det här hålet begränsas utav dels ansiktsnerven som går i en benkanal på det här sättet. Och här så möts den, går ansiktsnerven ihop med en annan nerv som begränsar den främre delen av det här hålet. Och den kommer från tungan och har smakinformation. De där två går ihop som ett V här. Och då kan man komma in emellan på det här sättet. Och för att vi ska veta när vi är i närheten av ansiktsnerven så har vi en speciell larmanordning. Man sticker små nålar i kinden på patienten och kopplar dem till en apparat. Och när man är med slipborren i närheten av nerven då irriteras nerven av vibrationerna. Och då larmar och tjuter den här apparaten. Så det är en liten trygghet, speciellt om man har svårt att tolka anatomin, vilket man händer ibland. Så att det här hålet som man gör då kan man titta in i mellanörat och det man ser då det är dels senan till kroppens minsta muskel som sitter i örat.
Den har till funktion att dra ihop sig om vi utsätts för starkt ljud för att styra upp hörselbenskedjan och spara inrörat för oljud. Skydda inrörat kan man säga. För ett pistolskott så funkar det inte, men med långdraget ljud så rör den här senan så att den här leden styrnar till. Här sitter det vi kallar för runda fönstret som ett viktigt landmärke när man sen ska göra sitt hål in i snäckan. Och snäckan har ungefär den här projektionen på utsidan. Den löper som ett runt och gör ungefär 2,5 varv. Så. Har man kommit så här långt så vet man ungefär vad man ska öppna in i snäckan. Och då använder man små slipborrar, små kulor med olika storlekar som är antingen skärande ägg på eller mera sandpappersliknande beroende på var man är någonstans och hur pass snäll man vill vara mot vävnaden intill. Så borrar man, och det här är kroppens hårdaste ben som ligger här. Och snäckan är alltså färdigutvecklad innan vi föds. Så snäckan hos en bebis är lika stor som alla oss andra här. Vilket gör att man kan använda samma implantat på ett spädbarn som på en vuxen. Sen blir skallen större för sig, men själva inrörat är lika stort från början. Och här ser man på en annan bild då hur man med borren kommer in, och då kommer man in i en av de här stora gångarna på det sättet. Och öppnar upp snäckan. Och när man väl har gjort det, det här hålet är cirka dryg millimeter i diameter. Och sen så styr man då in den här sladden, och då får den löpa ut efter snäckans förlopp på det här sättet. Och olika fabrikat har olika längd på de här och lite olika utförande. Och här har jag gjort en bild hur det ser ut. Här ser vi själva såröppningen, och sen ligger då implantatet under huden i en ficka på det här sättet, då förankrats via en suturtråd på det här sättet. Och sen löper då vajern i en slynga in på det här sättet och sen in i snäckan. Och den här slyngan är speciellt användbar då vad det gäller små barn, för där kan vi ha en tillväxtzon. När barnets skalle växer så måste ju sladden ta vägen någonstans. Så då finns det ett överskott här inne som vi kan nyttja. Så att vi har aldrig någon sett något fall där elektroden har dragits ut ur snäckan beroende på att barnet har växt. Det här ingreppet tar ungefär 3-4 timmar att göra. Patienten är sövd. Och i och med att det är en operation i narkos och vi har en hel del åldriga patienter med mer eller mindre knepiga hjärtproblem och sådana saker, så får man alltid väga riskerna med det här ingreppet mot en vinst man kan göra. Det är väldigt få fall egentligen som vi har tackat nej till en patient av rent sådana här mer kroppsliga sjukdomsskäl. Vi hade en patient med väldigt dåligt hjärta där ingen vågade söva honom överhuvudtaget, för då skulle han riska att han skulle dö under narkosen, och det, sånt får ju inte hända. Men som sagt också, det vi ser vad det gäller åldriga patienter är att de ska ju tåla operationen, men även den här pedagogiska processen efteråt med massor med återbesök hos oss och kunna träna och så vidare. Så att det är sånt jag får lägga in när man delar på döma om en åldrig patient är aktuell för det här. Men har vi då opererat så går de allra flesta patienterna hem morgonen efter operationen. Vi gör ibland en kontrollröntgen för att se att elektroden ligger som den ska. Och sen kommer patienten tillbaka till oss efter ett par veckor, för att då sätter man igång själva tekniken när allting har läkt. De besvär man kan ha efter operationen är ganska måttliga. En del patienter kan ha lite ökad yrsel ett par dagar, men det brukar inte ha någon våldsam yrsel. Och även tinnitus kan öka något, men försvinner ofta eller minskar efter ett par dagar. Och det är klart att man kan ha lite ömt över operationsområdet, men det här är ett sårområde som sitter still. Det rör sig inte, till skillnad om man opererar en mage eller en bröstkorg. Då är det knepigare med smärtsituationen. Det här räcker med Alvedon. Som sagt, infektioner har vi knappast sett någonting av alls. Och sen återkommer då patienten efter 3 veckor för aktivering av utrustningen, och det ska Erik berätta vidare om vad som händer sen.